vänster 5 minus 120. Vänster 6 över sprätt, lyft 60, pass höger 2, sten ytter. Vänster 5 minus över lyft, i höger 5 plus 180. Krön i vänster 4 minus halv lång. Krön i vänster 180. Höger 5 halv lång, nyper 4. Till krön 120. Höger 3. Till vänster 4 minus. Långt krön 40. Höger 4 är väl långt krön 80. Vänster 4 minus halv lång är väl litet krön. Krön 40, höger 2 plus, hinder inne. Hinder inne. Krön i vänster 3 minus halv lång 100. Höger 2 minus halv lång, hinder inne. En skarp. Vänster 2 minus i vägskäl. Gör inte bort dig. Bra. Krön ner, vänster 2 plus. Höger 2 minus. Hinder inne. Höger 2 minus. Höger 4 minus över litet krön. Kan du lugna ner dig lite? Bli arg på dig. Vänster 2 plus, vänster 3 30, pass krön, omgående ner, osynlig hårnål höger i vägskäl, osynlig hårnål höger. Lugna dig, var kör, bra. Krön 40, höger 4 till vänster 2. Höger 4, till vänster 5 minus över krön, i höger 5 minus, nype 2 plus. Sten inne. Ingen handbroms. Vänster 3 minus 100. Vänster 250. Höger 3 minus. Höger 4 halvlång över krön 100. Pass höger 4 plus 30. Öppen vänster 1 i vägskäl. Krön, sten.
minus över sprätt, pass höger 2 plus, halvång över krön, höger 1 minus vägskäl. Höger 1 minus vägskäl. Ingen. Ja, det är bra, snyggt. 250. Krön 80. Lyft 120. Krön 100. Lyft 120. Mål 30. Krön 120. Jag står på. Lyft 100. Vilken jävla sträcka. Fan, jag är helt nöjd. Förlåt, men läsningen var lite halvkastad in. Hur jävla vad svårt det var att läsa. Alltså,